Nu är vi här igen. Nu är vi nedanför Västan och Faller. I den här ån. Vad nu heter. Det ska man egentligen veta, men nu är det så att det vet vi inte. Nu har det börjat bli lite öppna fält här. Som vi tänkte fotografera helt enkelt. Så nu har jag tagit på mig ett tilt-shift-lins, 24 mm. Som jag tycker är riktigt jävla bra. Nu får vi se då, ska jag ha på ett solfilter nu då. Förmodligen så händer filter också. Så vi kör väl på några rutor här så får vi väl se vart vi hamnar. Nu börjar det snöa helt plötsligt. Vilket är ju absolut ingen bra. Men jag tror att det löser det. Ändå. Så häng med nu så kör vi på några rutor. Det är lite roligt utan man har paraply och fotografera. Jag bara måste sätta på ett filter. Nu vill jag inte ha snö i min bild. Stå och fota i mitt snöväder. Men det här hade vi fan inte räknat med. Men då får man göra det bästa av situationen tycker jag då. Alltså man kollar här, fan ser det. Fantastiskt här fan. Gå även och fota när det snöar om man är lite kreativ. Ett paraply som vi gör nu. Ja, nu ser jag att filmen måste hjälpa mig. Jag måste tilta, jag vill inte ha någon snö på linsen. Och anledningen varför jag har en långslutad tid just nu, det är på grund av att det snöar. Då får jag inte med snön, för oftast blir det streck. Jag tar snabb slutad tid. Det är ju ett sätt där också, då får jag med snöflingorna då, men så vill inte jag ha det just nu då. Ja, det går till och gör. Egentligen behöver man inte peppa på FL, vad har jag nu? Det är bara för att sluta tiden då. Inte för något annat. Oj, jävlar i helvete. Det är en ros av den här. Jag tror det är någon jävla bäverspår. Det är en sån här skit som har kommit med. Och det störde jag mig på lite grann. Fy fan, det blir bara fan bästa. Ja, vad hittar en annan ruta här nu då? Men det är jävligt svårt det här att fokusera i vit snö. Det är fan inte lätt alltså. Undrar om det funkar med en panorama här, Peter. Vad tror du? Ja. Så säger du jämt då. Den där isklönelöten i mitten där, eller ja. Den här blir lång linje som går dit. Och den här blir så, och så blir den här. Det blir en lång utdraget. Så där jag går och funderar på om det skulle fungera. Jag tror personligen att det fungerar. Jag är inte så jävla förtjust i den där, men han som tar bakom för kameran som ni vet är galen i den. Men jag tror vi ska göra en sån. Packa ihop grejerna så går vi upp över sen. På isen. Det finns ju alltid något sånt där jävla hål. Ja, så vi provar en panorama. Ja, det där
Jag är så där som aldrig ger mig. Jag ger mig inte först jag fått den där slutgiltiga bilden. Så nu har jag tanken att jag ska göra en kvadratisk bild, hur nu det ska gå. Då kommer den. Det blir ju lätt till så här att man hittar bilden när man står, va? Ja, som ni ser nu så har det börjat snöa riktigt, riktigt, riktigt mycket. Men tokig som är så är vi ute ändå. Men det blir fan bra det här, det ska ni ha veta, gott folk. Den är inte dålig här. Fan vad det börjar snöa. Det finns ju den här. Fast det är en sak som är positivt. Det är fan ingen kallt eller? Det är någon plusgrad här och så är vi inte vid havet. Mjällån tror jag den här ån heter. Nu rann den ner. Mer lån. Ja, då går vi upp över och hölkar i kanske. Då får vi se. Nej, jag tror inte det. Inte än i alla fall. Skotespår, det går här. Jag ser grenen som rör sig i filmen nu, så nappar det där. Kanske en bäver som är på språng där. Det är liksom för taskigt där, det är för mycket. Det är inte bara bäverspår här. Här har ni svårt att käka, hörru. Hello.